Alltså, var håller han hus? Kappi. Klockan är kvart över nu. Ja, han kanske... Ja, det kanske... Ja, där är du ju. Rolig han är. Ja, där är du. Hej och välkommen till Lövgrens webb-tv avsnitt 15. Det är jag som är Rutger. Och det här som är... Solvallan. Precis. Härlig dag idag. Ja. Eller hur? Det är jättefint. Vad kan det vara här nere på svenska rivieran? Nu, ja, 10 grader. 10 grader. Mm. Knallblå himmel. Börja torka upp. Mm. Det är härligt. Barnen är fina. Hästarna släpper vinterpälsen och det är lite ljusare och det blir lite hopp om livet igen. Precis, en dunkel mörker, ja. Okej, du, vi ska ha veckans spaning. Och jag har spanat någonting som nu de flesta i Sverige också har spanat. Och det är Konrad Lugars flytt till Stockholm, Solvalla, Menhammar. Mm. Det är väldigt ovanligt att en tränare... i den storleken värvas. Eller i storleken? Ja, men 100 hästar och väletablerad och stor verksamhet och egen gård och alltihopa. Det är sällsynt att i den delen av karriären blir värvad. Men som Konrad uttryckte det, han kände det som att han hade skrivit på för Bayern München. Och han gillar ju sin fotboll, ja, fan, så att, ja. Det är bara att gratulera honom, önska honom lycka till. Jag tycker det är synd om skånsk travsport. Mm. Det blir en injektion för Solvalla naturligtvis. Det kommer ju bli lite mera drag i loppen när han är med. Han är en färklig, han är en profil ju. Ja, på alla sätt. Och rolig. Han är rolig, han är sportslig, han är underbar, har som kollega och konkurrent och... det händer grejer runt Konrad hela tiden. Mycket energi runt honom. Mm. Och han är full av idéer. Och väldigt tävlingsinriktad. Men som sagt, den första att gratulera motståndarna när de har vunnit. Så att man kan inte ha bättre kollega och konkurrent i den här sporten. Nej. Så att vi önskar han lycka till. Och tycker han har gjort satt en prägel på Jägersro, han är ordförande i vår tränarförening och har dragit ett tungt last där. Plus då alla fina hästar som han har presenterat och vilket resultat han har haft. Så att, det är nog en bra lösning för alla inblandade, Menhammar och Annemanna. Men jag förstått så blir det först i maj månad eller? Ja, jag är inte insatt i det där, om det var till Elitloppet och så, men han kommer väl att ha någon typ av inblandning i verksamheten här nere också, vad jag förstod. Så att, men oavsett kommer det bli en ny sväng i hans karriär. Mm. Mm. Tiden förtäller. Ja. Ja. Du, vi går över till tipset. Vi har på Jägersro nästa vecka har vi... ett 2-1 voltstart med tillägg och på tillägget står Global Action. Mm. Mot sjätte spår. Vi har ju två hästar i det loppet. Mm. Tyler kör Global Action och jag kör ju då Deal Done Set. Yes. Deal Done Set har bara gjort en start. Gjorde han löftesrikt. Han var ute i ett lämpligt motstånd mot ett lämpligt motstånd, men gjorde det på rätt sätt helt enkelt, så att jag gillar den hästen och tror på honom igen. Global Action skulle ha startat i Halmstad förra fredagen när det var storm i orkan uppe i Halmstad, så vi tog beslutet att stanna hemma den dagen och han känns fin i träningen och jag har han i bättre status nu än tidigare vinter tycker jag, så att bägge de två kommer ut med, ska vi säga, folktal på en 8 i alla fall på Action och kanske en 7 på Deal Done Set eftersom han har varit borta så länge och bara gjort ett lopp. Men han kommer nog bara bli bättre och bättre här framöver.
Ja, det är kapacitet i honom för att komma upp till 9-10 där förhoppningsvis. Ju. Ja. Ja. Då så har vi ett 2-1 Autolo från sjunde spår, så har du Cosmic Creation. Ja, ett nyförvärv som har känts helt okej här nu i träningen. Vi har haft den i ett par månader och det har inte varit några konstigheter med henne. Hon har följt träningsplanen hela tiden utan bakslag och det ska bli spännande att se vad vi kan få ut av henne. Börjar vi på en 7 på formstegen så av 10 då så får vi ta det här loppet lite grann och samla in lite signaler på vad vi kan förvänta oss och hur hon ska ha det i loppen och sådär, med både utrustning och taktik och sånt, men det känns som en häst, jag vet, jag pratade med förre tränaren, han tyckte att hon aldrig levde upp i lopp till träningsrunderna. Och det gör ju att vi får ligga lite lågt nu. För jag förstår för tidigare tränaren Håkan K. Persson som har tränat att hon har ju känts fin då, hemma. Och hon var också fin i ett provlopp för en vecka sedan. Eller? Ja, precis. Men nu blir det annat. Ja. Nu blir det skarpt läge. Ja. Så tar vi det därifrån. Ja. Okej, okay, bra. Där tillkommer också en del hästar till Åby som vi inte har klart med nu när vi sänder den här webbtäven, men vi kan återkomma i en annan form med dem. Ja. Ja. Du, då går vi in på Rutgers tipsvecka förra veckan. Och den klaringen, det var Dynamite Sensation som vann. Ganska enkelt. Riktigt bra häst faktiskt. Rätt så låg procent med tanke på hur hög procent det var gången innan på Åby när den felade från start och kunde inte visa hur bra den var egentligen. Luringen var Santis Cocktail som fick lite struligt lopp men var 4 i mål och gått gåendes. Pass upp den, flagga den igen. Kioskvältaren var Be a Winner. Och här var det riktigt nära. Så han, Emilia kör in i en trång situation i första svängen och galopperar där. Och gör hon inte det så får hon det loppet som vinnaren Benita Winner fick. Och då tror jag att hon vinner det loppet. Och då har jag 7 rätt på mitt system. Vilket ger det runt 450 000. Nu blir det 16 000. Lite spelpengar ett antal veckor. Så ja, ni som var med, vi tar dem snart. Det rök nattsömnen. Vad sa du? Jag sa, där rök nattsömnen. Ja, för dig. Ja, precis. Ja. Ja. Okej, den här veckans klaring. Den kommer på lördag när det är V75 på Örebro. Och för övrigt så kommer jag att vara på plats. Med mina fantastiska handskar och glasögon. Som jag passar på att göra ett reklam för nu här. Som Knalle. Åker du runt på marknaderna? Boråsknallen. Ja, precis. Nu blir det Örebro, ja. Men i alla fall, jag kommer att åka till Örebro på lördag. G75 på söndag, Solbyholm. Och på måndag är det Färjestad och V64. Har ni vägen förbi, titta in. Jag står på stallbacken så snackar vi lite. Och nämner ni de magiska kodorden Hirtzel eller UK Trotting så blir det en rejäl rabatt på glasögonen och på handskarna. Men nog om det. Klaringen den här veckan är en häst som vi har haft som klaring 2 gånger innan. Och de har vunnit bägge gångerna. Och jag, varför ska jag ändra mig liksom? Burups Victor ju. Jag förstod det. Ja. En riktig kanon. Den är V751 nummer 6. Den vinner. Luringen är V754 nummer 12. Final Whistle. Har varit riktigt bra nu vid 2 starter och ja, jag vet 1600 auto, 12:e spår men odds därefter och procent, streckprocent därefter så på den luringen. Och som vanligt, ni kan gå in på butiksandelar på ATG när SSB och Tobak i Höllviken. Nu är det 2 system, det är det vanliga på 250 kronor och så är det ett som heter Rutger Stora som är på 550 kronor. Och de är uppbyggda så att är där 7-1 på det lilla så är det också 7-1 på den stora. Vi håller inte på att spika olika hästar utan vi bara bygger på det lilla systemet med fler streck när det gäller det stora.
Alltså fair play. To go. Så, backspegeln, Jocke. Vi var i Halmstad måndags. Ja, där fick vi blandat resultat. En debutant som jag tyckte ändå skötte så bra. My First Lady heter hon. En Marad Jamer som är 3 år gammal och som övertog ledningen och kändes fin. Mötte ju i efterhand en för bra motståndare som satt upp ett tempo bort långsidan, alltså den sista svängen som vi inte kunde freda oss emot. Och då överraskade hon mig med att galoppera faktiskt i ledningen där. Jag såg inte det komma, men en debutant, där kan det hända grejer som man inte ser fler gånger sedan. Så att jag tyckte hästen var fin på många andra sätt och ja, hon kommer igen. Hon har alltid varit lovande, my first lady. Sen, det är det som vann det loppet, det är en riktig kanon. Jo, jag tror det kändes så. För Roger Malmqvist som körde, han satt bara och tittade på mig bort långsidan när vi skruvade upp tempot, eller han skruvade upp tempot. Och så där kan man bara köra med riktigt bra hästar som han gjorde. Så att den kommer vi att få höra talas om mera. Förhoppningsvis så My First Lady kommer att gå framåt nu över det här loppet och det kommer nya chanser. Ja, okej. Rustico får väl godkänt för sin årsdebut. Jag tyckte jag var tvungen att ge mig fäg 700 kvar när favoriten satt i ledningen och hade fått bestämt. Och jag hade väl inga större förväntningar att jag skulle kunna plocka ner favoriten. Men han höll till tredje pris och med lopp i kroppen så är han 10 meter bättre nästa gång. Jag tycker ändå han får godkänt. Sen hade vi 2 stycken överraskande dåliga resultat. I långloppet så hade vi förhoppningar på både den hästen som jag körde då, Lawrence Flevo, och Tyler var ute med Who the Hill Are You. Och Tyler övertog ledningen efter ett halvvarv och sen klappade han ihop i sista sväng och var sist i mål. Eller näst sist i mål, för sist var ju Lawrence Flevo. Och jag var ju lite offensiv där 1200 kvar styrd på, men det var ju kalkat redan efter 200-300 meter. Så där har vi Who the Hill Are You har lämnat vår träning och Lawrence Flevo, där håller vi på och felsöker och hästen kan mycket bättre än så, men det var ett överraskande bakslag. Så var det Jägersho. Sen hade vi Ramby Lavec. Ja, just det. På Halmstad. Ramby Lavec, hur kunde vi glömma honom? Ja. Han gjorde ju det han har lovat hela tiden. Han tog sin första seger och det var utan egentligen någon större ansträngning. Men han, när jag hade kommit fram utvändigt ledande i sista sväng och den galopperade, då var han ju helt ensam. Och ser man det från en hästperspektiv, första gången han var på Halmstad, han får signalen från mig att nu går vi all in bort långsidan. Han trampar till rejält, gick fort där in i sista sväng. Han kopplar greppet och så galopperar den enda hästen som var bredvid honom. Ja, i hans värld så stannar han ju upp och undrar vad de andra... Och vad gör vi nu då? Ja, precis. Och jag försökte tala om för han, du grabben, det är ett par hundra meter kvar. Men han väntar in de andra så att det vart ju lite stillestånd i... 150 kvar så kändes det som att vi parkerade. Ja. Och sen fick jag en häst på utsidan och då tjänade till själv. Då räckte det. Ja, precis. Då räckte det, för då ville han ju tävla igen. Så att det visar att hästarna tänker ju och kollar och reflekterar och uppfattar ju saker. Så att de föds ju inte till tävlingshästar utan vi skolar ju dem ju efterhand. Då. Så att jag var väldigt nöjd med hur han kändes och han trycket där bort långsidan när jag avgjorde loppet. Så. Då får jag vänta lite med att spela ut speedet nästa gång. Ja. Sen hade vi hon som red förbi här precis nu. Henriette med Reddy Hegenäs. Ja, Reddy han tycker jag kanske inte var riktigt lika bra. Så jag tyckte han var överraskande bra i Kalmar första gången vi provade Monté. Då gjorde han ju sitt livslopp. Och senast så fick han det var ju också bra prestation. Även om slagen han hoppade in på upploppet så var det ju så bra motstånd. Så jag trodde att det skulle bita lite bättre den här gången. Men vinnaren var bra och han kom in på tredje plats där. Var absolut inte dålig, men lite bättre hade jag hoppat på. Gick han 15-6? Ja då, ja då. Men jag tyckte att första loppet i Kalmar var så
oväntat bra. Mm, nu blir jag mer överraskad då. Ja. Ja. Men det var absolut ingen dålig prestation. Nej. Nu är vi inne på Jägersro. Nu är det Jägersro. Ja. Och jag sa här för en månad sedan att i mars så kommer formen på hästarna. Och det var ju en uppskattning och bedömning jag hade utifrån hur vi har tränat och hur vi har lagt upp säsongen. Och igår var det 1 mars och det kan man ju bara konstatera att alla hästarna vi startade gick bra. Mm. Vi startade 4 stycken och det var ju en debutant, en årsdebut med en 3-åring som heter Global Every Time. Mm. Han hade ju lärt sig mycket här under i träningen och varit inne och slipat till. Han gjorde en start som 2-åring där han inte fattade någonting. Men igår tyckte han var jätteduktig. Från spår 4 i omstarter så kunde jag överta ledningen. Och nu mötte han ju otroligt bra häst igår. Alltså den här Fredrik Persson. Det kanske är en kulltopp alltså. Vi får se vad det leder. Men han vann ju på världsrekord som 2-åring. Och igår så satt ju Fredrik bara och tittade på mig i sista sväng när han kom upp utvändigt och vann på 15 full vägvolt. Det är ju otroligt bra i så här tidigt på säsongen och så. Så att min häst behöver inte skämmas för sin prestation igår. Utan han kommer ut i lättare lopp nästa gång. Det kan nästan ta för givet. Mm. Och sen så hade vi i Global Duty som inte funkar så bra när han springer bakom hästar. Det var ett högt tempo på loppet. Han avslutade bara sista 300 metrarna i fjärde spår och kom in på ett andra pris på en 12-4. Vilket var ett nytt rekord för honom. Vi har lite att slipa på där. Han vinner det där loppet om han hänger med efter 400-500 meter. Men han är lite rädd för sanden. Han störs lite av de andra hästarna och hjulen och sådär. Så han slappnar inte av förrän jag tar ut han i fritt skottfält och sitter fina kvar. Då slappnar han av och sen springer han ju. Mm. Så att det är mycket utveckling kvar i Global Duty. Prestationen var bra igår. Mm. Det är väl kul att det finns utveckling. Ja. Sen så hade vi i ordning efter Global Duty så kom ju Tivos Castor ut och gjorde en bra avslutning. Mm. Bernardo ska ju ha guldstjärna för sitt sätt att ta hand om hästen både före och under loppet. Så det är en ängslig själ som har svårt för att hushålla med krafterna och slappna av. Men igår fick han ett väldigt fint lopp. Bernardo gömde honom och hästen visar ju också att han har ju mer kapacitet än vad han brukar få ur sin kropp. Mm. Det jag gillade igår med Tivos Castor var att han avslutade. Det var länge sedan han gick med fart över mållinjen. Vi hade lite på känn i träningspassen hemma. Jag vet att jag varnade för i förra veckans program att han såg starkare ut i träningen nu. Men vinnarna gick inte göra någonting åt igår. Det är en V75-häst. Men Castor gjorde sitt bästa lopp på mycket länge. Så att det var bra. Mm. Och sen så hade vi en häst till som vi var avslutade med som jag också tyckte gjorde en bra prestation. Det var med Jensen Booth som jag hade plockat av skorna på start om 1600 meter och fick ingen hjälp i loppet direkt. Satt ner i kön och styrde på men fick ingen draghjälp och så fick han ut och göra avslutningen helt själv då, och den flög fram och vann enkelt till slut. Så att, det lovade mera. Såg man prestationerna igår så känns det som att stallet börjar vakna till. Mm, precis. För övrigt så vinner jag 6:34 till Annas konditori. Mm. Och frågade om jag fick vara med och baka någon tårta där från Jensenbuss till skötarna. Men vi får ta den annan dag, sa hon. Ja. Så att, men tårtan står i kylen och den ska vi ha till eftermiddagskaffet sen med alla skötarna. Jag hörde att det är Jensen Booths ägare, Tony och... Ja. Tony Borgerud och gänget som har beställt tårtan till oss. Det ska uppskattas. Verkligen. Mm. Ja. Tack ska du ha, Tony. Ja, tack. Ja, då var det och det med
med backspegeln. Vi kommer till förra veckans tittartävling. Tävlingen var vem vinner gulddivisionen. Vinnare var Four Guys Dream som vann på 1-11-9 och närmast där det var Tom Göransson. Och Tom, du är såklart jättevälkommen ut till oss på Kämpa-app. Vi hör av oss när det blir lite mat, lite körning och lite dryck. Överraskande tyckte jag ändå på svaren jag fick att det var rätt många som trodde på clickbait. Och jag har lite, jag måste bara kommentera, det är ingenting som jag vill liksom skryta med någonting, men en häst som inte har tävlat med skor runt om sedan 2019 i juli, så tycker jag det luktar preparé. Och att man ska få igång den nu till elitloppet och så vidare. Men att ha den som första häst, det tyckte jag var konstigt. Jag hade den som första häst. Mm. Men du är lite konstig ibland. Men du var inte konstig ibland, för det blev en startrusning som du nämnde ju. Nej, och det brukar ju vara så att det är framförallt när loppen avgörs i högt tempo som det här med barfota spelar roll. Mm. Jag såg framför mig ett blufflopp där han höll upp ledningen och sen var det ingen körning. Och att rassla till sen sista 300-400 metrarna, det kan de göra med pjäxor om de är i form. Nu var det formen som inte satt där och det hade inte hjälpt om man gått barfota. Så bra som Four Guys Dream var, så han åt ju bara upp dem. Yeah. Ja. Mm. Kanske blev en kandidat för ditt loppet. Det såg ut så. Ja. Du, ja, bra. Hade Jens en bud vunnit igår med skor? Jag tycker att just på Jägersro, så med den banan vi har, det är förmodligen Sveriges bästa bana. Men du behöver köra barfota på den. Mm-hmm. För att du ska få utnyttjat hur fin den är. Vad kan det vara så? Ja, den är så mjuk. Det är lite grann som en vattnad sandstrand. Och har du många typer av skor, fastnar hästarna i banan på Jägersro. Så att om du har mera stenmjöl och mera packat och hårdare banor, Så funkar de här beslagen som är lite kraftigare då. Vi har ju PG och Duplo, järnsko, sula och lite andra såna här vinterskoningar kan man säga. Mm. Och det kan vara optimalt för hästarna om de springer på lite stum bana. Kommer ut på Jägersro så griper de här skorna fatt i sand, eller tvärtom, banan griper fatt i skorna. Mm. Så att därför händer det mer när du tar av skorna på Jägersro än på banor som inte har någon spänst i sig. Mm. Så att plocka bort skorna på en dålig bana, då har du inte den där barfota effekten som du kanske spekulerar i tipsen och så vidare. Utan det krävs sin bana för att du ska få en studsmatta och att hästarna flyger fram. Och tittar du på hur han rörde sig igår, så var han ju som en väloljad blixt. Alltså det var ju, han satte inte en fot fel. Mm. Och när jag tog ut den i fjärde spår så trampade han till. Och det flöt väldigt fint för honom och effektivt. Och så att jag är långt ifrån säker att han hade vunnit loppet med skor. Okej. Okay. Då går vi in på tittarfrågor. Vi har fått en tittarfråga här. Finns det saker som gör att man väljer bort vissa banor att tävla på förutom att det är långt att köra dit och kostnader? Ja, det gör det. Det finns ju banor i Sverige som där priset att starta är för högt. För att det finns en bankroppen i sig. Det är i stort sett bara på sommaren när det är kanonväder som banorna är tillräckligt, går att göra tillräckligt bra. Banmästarna i sig kan ju vara lika stor skillnad som på kuskar och avelsingstar och andra sådana faktorer. Mm. Så att vissa banmästare är ju grymma på att presentera en bra bana även om väderleken varierar. Mm. Men bankroppen och hur långt det är ner till grundvattnet och vilket material man har och sådär, om det släpper, om det är rullgrus eller om det är bra fäste i banan, det gör ju att en start på vissa banor sliter mer än start på andra banor.
Så att kommer du ut på en superfin bana och hästen går i mål med lite krafter kvar, den kanske sitter fast eller vinner enkel, ja, är det en normal häst så kan den starta veckan därpå igen. Men kommer du ut på en död bana med lite dåligt fäste, då kanske du behöver ha flera veckors uppehåll innan du kan starta nästa. Okej, intressant. Vad är din åsikt om milebanor? Undrar en annan lyssnare. Tråkigt för publiken. Det är väl den första uppfattningen. Men då har vi ju ingen längre. Så att... Ja, vi har ju Tingsryd. Ja, men vi har inget publik. Det du menar så? Ja, du menar så. Ja, nej, och det är ju sorgligt i sig. Men milebanor är ju... det är två läger. Det finns ju de som är fans av milebanor. Älskar att sitta och titta på loppen från Amerika och sitter uppe på nätterna och kollar. Många aktiva, många kollegor till mig, och hästägare och uppfödare är ju sålda på det där. Jag tycker det är intressant att titta på 1200 meters banor där det fortfarande det är ett mera tävlingsmoment. Fler hästar hänger ihop och det blir lite variation. Kuskarna kan fortfarande påverka taktiskt också. Så att kör man längre distanser på stora banor, många banor i Frankrike är ju stora. De är ju större än milebanor. Vissa är 1300, vissa är 2000. Ja, precis. Och så kör man över långa distanser. Det är klart att där kan ju då kuskarna påverka mera. USA med 1609 meter, det blir ju väl ofta stereotypa lopp. Det är min uppfattning. Men som jag sa, nej, håller med. Jag har flera kollegor som älskar att sitta och titta på det. Så att, det är bara tyck och smak. Okej. På tal om publik, ja. Det vill jag ställa till er. Jag ställer den till er, tittare. Vad kommer några förslag? Vad kan man göra för att få hit tillbaka vår publik till banorna igen? Har ni några bra förslag så kommer de till mig på rutger@lovgren.se. Och nästa vecka så ska jag presentera mina tre förslag som jag har. Som jag då tar ut av era svar. Nej, det gör jag inte. Ja, i alla fall. Nu till en nyhet som heter Duga och som är efterlängtad. Denna veckan är det klart att innan söndag kväll så har vi släppt vår nya hemsida. På lövgren.se. Jag kommer att skicka ut en liten trudelutt på YouTube när detta är klart och det är släppt, så att ni vet. Så ni som har prenumererat på vår YouTube-kanal, den här klockan där, ni får reda på det första av alla då. Så tryck gärna på den. Okej. Det var allt. Ja. Vad ska du göra nu då? Träna. Nu så har jag veterinär här idag, så vi fortsätter med genomgång av några hästar som har startat. Ja. Då får du gå och göra det då. Så säger vi hej då för idag. Var rädd om er. Ja.